bergsmännen skrev denne bok. Snille blivendes på bergsbrukning. Bönder åtskiljer kornet ifrån halm. Bergsmän utvinna av stenomen malm. De ämbeten är i Sverige bäst, till med dem ryktar landet bäst och mest. Av bondens tillredelse menige man lever, bergsmannen utröner vad hytten gäver. Är bergsmannen ej i konsterna snäller, han snarlige sig i fattigdom fäller. Till berget är hans åker och äng, vilket han brukar med margen dräng. Honom inte tillväxer då han går sove, till bergens avfäll ligger i dove. Vad heller bonden sover eller vakar, efter årsgången växer hans åker. Ty skriver jag bergsmännen denne bok, att han henne läsande må blive klok. Till att utdraga av stenommen sölv och gull, av vilka mång berg är och i Sverige full. Koper, kväcksölv, lassur, alun, tenn och bly och järnmalm finnes ofta i mosse och dy. Som hanen letar efter sina föd och skrapar mullen och gör sig mödo, vräker bakom sig dyre stene, sankande sig bjuggkorn alene. Så gör och i Sverige många man som sig på få ting förstånde kan. God ting ligger ofta för hans fot, som kunde råda fattigdomen om båt. Ty riket är uppnåget av naturens gåvor, havendes tillfälle värver rikedomens hover. Men få kunnighet är det så mycket och stor, som var man utröner i rikena bor. Hej. Tack. Jag vet att ni är hungriga och sådär. Och det är alltid lite tacksamt att komma innan lunch här som förman. Men jag har fått i uppdrag att göra några små passager om det här med litteraturen och konsten och sådär i Bergslagen. Och bergsbruket generellt. Det som det så fint heter på stockholmska, immateriella kulturarvet. Kring bergsbruket. Och det kan man göra på många olika sätt. Och det här är en gigantisk malmfyndighet att skräda i. Så jag får göra korta axplock. Och jag ska också leda er till lunchen alldeles strax. Men ni får hålla er till tåls lite grann. Konst och kultur är ju väldigt brokiga begrepp. För en gammal bergsman så är ju konsten, det är ju skovelhjulen och vevslängen och stånggången som matar på fram till bugan i pumpschaktet. Och så storstängerna som går ner och småstängerna med pumpkannan som går i pumpstockarna. Vattenkonsterna, ingenjörskonsten. Det är ju ett kulturarv, alla dessa ord. Konstmästare, konststigare, konststatsstigare, konstknäckt, konstschakt, tillmakning. Tillmakning. Ja, så var det en gång i tiden i alla fall. En annan sak som jag tänkte på med det här med Bergslagen, detta område som sträcker sig ungefär som Falun till Gibraltar. Om man räknar in exporten, då är det hela världen. Och den ska man ju såklart räkna med. En annan sak, det är det här med kulturen bland folk. Bruksandan. En till mig väldigt närstående 08. Jag känner en sån. Han var och skulle berätta om bergsbrukets immateriella kulturarv. I Norberg. Så kom man dit, det står 08 i pannan. Ung var han också. Och han är van, han kommer ifrån att när man gör någonting då... Då säger folk om de tycker det är bra. Fan, fett, nice. Bra jobbat. Jävla bra gjort. Gud vad fint. Vad vackert du sjöng. Han håller sitt föredrag och han tycker att han gör det bra. Men det är knäpptyst i lokalen. Och helt plötsligt så reser sig en av de här äldsta gubbarna som har suttit som en pojkvaske längst bak i klassrummet. Och så pekar han på min vän och så säger han: det där var inte dåligt. Sen gick han därifrån och åkte hem. Han bor i Sala. Nu har han flytt Stockholm. Och så kom han på, det där var nog MVG. I Bergslagen. Det är också ett kulturarv, tycker jag. Bruksandan.
Bergslagens kanske kraftigaste och viktigaste, jag menar många konstnärer kommer från Bergslagen också. De har blivit konstnärer, gruvdrängar och stålverksarbetare. De har blivit konstnärer bara att befinna sig i elände. Va? Ja, men det är ju så. Och fått inspiration av de här miljöerna. Och den starkaste kraften i Bergslagen på ett sätt tror jag, det är inte kärleken. Det är humorn. I den här typen av tunga industrier så har humorn varit den starkaste livskraften. Jag har valt ut här innan jag ska göra en liten övning med er och vi ska gå ner till lunch. Så jag har valt ut 2 stycken ur gamla stadsantikvarien i Västerås, Sven Drakenbergs samling av Bergslagshistorier. De här små korta, har du hört den förut, historierna? De säger så mycket om så mycket när vi pratar om Bergslagen. Ni vet gruvkaren Fritz K. ska det vara andligt sinnad. När hans kamrater i gruvan skämtade med honom för detta så sa han: ni jäckas nu. Men den dagen då himmelens portar slås igen, då blir ni utanför. Nä, sa en av gruvkamraterna. Det är inte så farligt så länge vi har dynamit. Det är kulturarv. När malmkärra Jan en dag stod och borrade i gruvan kom han ner på en gammal sprängladdning som kreverade. Ett stort stenblock föll så nära hans huvud att mössan sveptes av. När Jan sen berättade om äventyret för sina arbetskamrater bedyrade han: hade jag bara varit ett huvud längre så hade jag varit ett huvud kortare. Det är kulturarv. Jag heter alltså Niklas Ullebrand och är, jag har flyttat till Bergslagens, eller från Bergslagens största förort, Stockholm. Ja, men det är ju en förort, det vet ni. Eller hur? Om alla tar upp vänster hand, nu ska vi börja jobba och träna lite. Ni är så hungriga, ta upp vänster hand. Här har ni det lilla tillknycklade länet Västmanland. Ett av Bergslagens viktigaste regioner och landskap. Ovanför det här så har ni skogarna och malmen och bergen och allt det där. Resurserna, ekonomin. Från skogarna och allt det där så går det ner 1, 2, 3, 4, 5 vattendrag. Åar. Ar. Vid varje åmynning, för handflatan är Mälaren. Vid varje åmynning ligger en medeltida stad eller befästning. Kontroll. Riksbildning. Va? Tänk vad skönt att vara bergsman innan det här. Va? Vad rik man kunde bli. Ja, ni vet, Arboga, Köping, Strömsholms slott, Västra Aros, Västerås och så här borta vid Sagån har vi Ängsö slottkomplexet. Och sen då 1252, då får någon idiot i statsmakten för sig att han ska bygga ett lås här. Och det kallas för Stockholm. Här ute. Och där ska det lastas om på Stortorget och det ska beskattas ännu mer och så ut i hela världen. Va? Det är väl sån här interpretationer, vad ni kallar det för. I en handflata. Mm. Nåväl, jag har lovat att både prata och sjunga och sådär. Jag har lite roliga scener i den där bilden. Saker för mig tillsammans med min vän Gruvtroll här. Han hänger här i Drottning Kristinas schakt i Sala silvergruva. Och tittar ner, det har många åkt ner genom tiderna. Vi är ganska många där ute som är bergtagna på ett eller annat sätt. Nördar heter det väl nu för tiden. Och när vi åker ner i Sala gruva eller någon annanstans, när vi tar ner våra besökare där eller annorstädes också tror jag ibland i alla fall, så sjunger vi alltid. Walt Disney hade ju helt rätt i sin research inför Snövit och de sju små dvärgarna. Hej på lyftet och ho på släppet och hej på lyftet och ho på släppet och hej. En arbetssång. Man brukar säga när industrialismen slog sina klor i samhället så tystnade sången i arbetet. Och det är en hel skatt utav sånger. Arbetssånger och arbetarsånger med mera. Och ni ska få lära er ett hej ho här nu. Det blir lite friskis och svettis. Det är hurtigt och härligt i allsångs Sverige. Så varsågod och ställ er upp. Och det vi ska göra nu är att ni som sitter här i era kostymer och uppklädda, ni ska få känna hur det kan vara. Om vi räknar in en fyrtakt är det 1, 2, 3, 4. Hej! Ho! Hej! Ho! Hej! Och så ho! Hej! Ho!
kom med stenen och in i muren och mera fallet och kläm i baken och hej, vi tar samma tag och hej, vi tar goda tag och hej, du må lyftan så gott och hej, du må blåsan så gott och ho! Ah, en stor applåd! Det passar även när ni sitter där på kontoret och får musarm. Jag lovar.